En så här sen kvittering. Här kommer den. Oj, vilken chans. Lund, ganska. Och lyckas nicka in den här Daniel Andersson. Räddningen från Ferrara. På något vis ändå snubbla med sig den där bollen. Vänsterfoten kommer och... Gör det också. Det blir en lik. Kanske öppnar upp sig Daniel Andersson med skottet. Ferrara som på fötterna för ja, det har vi ett exempel till kortpassningsspel utanför boxen. Så är en lång boll, men Ferrara ut och plockar åt sig den. Och det är det här spelet som Motala gärna vill. Joe Harris.